Hej, det är Malin. Hej Malin, det här är Vakna med Energy som ringer. God morgon. Hej. Ja, du, vi har fått ett mejl, inte så trevligt, från din kille. Han har en viktig, viktig sak som han vill ta upp med dig. Okej. Okay. Lyssna noga på det här. Tar en vända på byn för att köpa havregryn. Havregryn. Var på väg till ett fik, men nu står vi i en tygbutik. Tygbutik. Du lovade blint inga flera. Inga flera kuttar, inga flera kuttar. För jag får inte plats med bena. Jag får inte plats nu. Vi kommer hem och bakom din rygg så trollar du fram. Trollar du fram. Två små kuddar med tryck från Alice i Underland. Underland. Jag vill inte vara den som är bitchy. Inga flera kuddar, inga flera kuddar. Men din stil är för shabby chickig. För shabby chickig. Kan vi rensa i vår soffa? Vi ligger där och ostbågar moffa. Ja, det ser bra ut på Insta. Men inte praktiskt, nej, inte det minsta. Malin, det är lite mycket kuddar där hemma. Ja, det kanske det är. Jag tycker inte det. Nej, men kan du tänka att kasta ut här och nu? Vi vet att du är hemma nu. Kan du kasta ut en kudde? Några kuddar. Nej, det tror jag inte. Ja, men välj en nu. Snälla. Alltså, Malin, jag håller faktiskt, även om jag sjunger på den här, så håller jag faktiskt helt och hållet med dig. Ja, du är ju kuddbesatt. Jag älskar också kuddar. Men det ska puffas och man får knappplats i soffan. Ellen har så mycket fina kuddar. Men det är väldigt mysigt. Eller hur? Kan jag erkänna att ni ska ha den bara för att ni ska kunna äta smågodis och ha en sån här tjockiskudd och ha den framför magen. Nej, det är för att det är fint. Är det kuddar är dyra. Man kan inte slänga en kudde nu. Man kan inte slänga en kudde för 600 spänn. Fundera på saken, Malin. Om du kan göra dig av med några i framtiden. Malin, tack för att du var med i alla fall. Ja, tack så mycket. Köp fler kuddar. Malin. Nej, men Ellen, du fuckar ur här. Gud, vilka sängkammarrötter ni har. Inga kuddar, inga kuddar. Gud. Det här var Energy Rap Attack. Maila oss.